The Shock Factor är ett norskt träningsklassmärke och har igen kommit med en ny kollektion som heter Graphic. Den består av oversized tees, hoodies, sweatshirts och shorts och har ett tufft, kreativt och handtegnat design på ryggen. Töjer funkar lika bra som pump cover på gymmet som casual wear på fritiden. Och om du brukar koden Gymbros så får du 10% avslag på prisen. I tillägg har de också sin utvidgade performance-kollektion med både dam- och herretöj samt oversized och lifestyle-kollektionerna. Så om du ute efter träningstöj med hög kvalitet och tuff design som är dejlig att ha på sig och som sitter som det ska, så bör du ta en tur inom theshockfactor.com där du kan bruka koden Gymbros för 10% avslag på prisen. All right, då har jag med mig en debutant som heter Jeanette Helene Bonhorst. Du, ja, debutant, första gången. Ja. Fortell oss om den här reisen har varit fram till nu. Alltså den har varit så sykt spännande. Klarar jag egentligen inte helt beskriva det. Det har varit så gøy, det har varit så givende. Det har varit, alltså jag har lärt så otroligt mycket om mig själv. Både i förhåll till psyke, mentalt, fysiskt. Vad jag är i stand till att göra. Så jag hade aldrig trott att jag kom till att stå här någonsinne. Jag har liksom bara byggt muskler och byggt muskler hela livet för att hålla mig frisk och hålla mig i form. Och så har liksom de runt mig begynt att kanske du ska värdera och stilla. Och så tänkte jag nej, det gidder jag inte. Jag gidder inte sult mig själv. Så prövde jag en gång att gå på diet och det funkade inte. För då var jag på keto i 3 månader och då bara flattade jag helt ut. Så då var det viktigt. Diet till att stilla eller? Ja. Så då fann jag ut att kanske jag skulle pröva en annan coach och se om det kunde fungera bättre. Och det gjorde det ju väldigt. Så då såg jag liksom resultaten med en gång. Det gick bara några uker så såg jag helt annorlunda ut. Och då fick jag motivation till att fortsätta rätt och slett. Och bara göra mitt bästa. Ja. Du är ju debutant men jag ser ju på fysiken din. Du har tränat i många år. Det har jag. Jag har alltid varit väldigt aktiv sedan jag var 6-7 år gammal. Styrketräning har jag hållit på med sedan jag var 15-16. Nu är jag 38. Mer seriöst de sista 3-4 åren. Då. Ja. Mer seriöst menar du då att tanken har varit att stilla en eller annan gång? Eller? Nej, den var jag egentligen inte det. Jag bara hade lust på större rumpa, större lår. You know. Ja, så det var där det låg. Jag fick sån högt stoffskifte när jag var 21, så raste jag ner i vikt. Så fick jag besked på att nej, men då kommer du till, alltså du kommer att slita om att klara att lägga på dig. Så då var det liksom spisa mer mat, spisa riktig mat, pröva att träna och få den fysiken som jag hade lust på då. Ja. Okay. Du har Gonzalo som coach. Hur länge har du haft han som coach nu? Jag menar att vi började i slutet av oktober i fjol. Var målet då att stille? Eller var det han som klarte att övertala dig då? Då var målet att stille. Sedan jag hade varit i ett annat team och prövd liksom för, så hade jag bestämt mig för att visst jag ska, så må jag finna en coach som, ja, som klarar att se mig och finna ut av hur kroppen min fungerar. Så att jag faktiskt ser de resultaten jag har lyst till att få det. Ja. Du säger hur din kropp fungerar. Är det vanskligt att finna ut vad man ska göra med dig för att få det att fungera? Alltså det viktigaste för mig det var ju det att alltså när jag gick på den första dieten så gick muskelmassan min ned. Och då fick jag helt panik och så bara började jag att spisa och träna mer och bara drit i dieten rätt och slett. För det att jag blev så lei mig för jag hade mistet muskelmassa. Jag hade jobbat så hårt för att liksom bygga den upp. Så när jag tog kontakt med Gonzalo så var det liksom, då spurte jag han, är det möjligt att fortsatt klara att bygga muskler mens du är på diet och går ner i fettprocent till att stilla? Tror du klarar att få det till? Då kan vi göra detta. Så han menade han fick det till. Det har han klart. Med helt riktigt. Vi har, alltså han har haft så tätt uppföljning med mig. Det är vardagligt med samtaler och hur följer du dig och hur har det fungerat. Så det har varit så tätt uppföljning och då har vi liksom hela tiden klart att hacka vad är det som funkar för min kropp. Göra då justeringar under vej som något kanske inte är helt optimalt och så? Alltså, han har klart att justera mig ganska bra hela vägen och jag har låg på ett väldigt högt matintag, 7 måltider om dagen.
masse mat, og samtidig man nesten ingen fetter selvfølgelig, og samtidig da er jeg liksom rast ned, men beholdt muskelmasse, og til og med klart å bygge litt fordi at jeg har ligget så høyt. Så det er liksom bare de siste måneden, halvannen, at jeg har begynt å kutte i maten. Så da har jeg hatt anledning til å bygge i nesten da 4 måneder mens jeg har vært på diet. Yes. Hvor høyt, du sier du har ligget høyt på dieten, hvor høyt har du ligget som mesteparten av dieten? Det som var at jeg ville ikke vite hvor mye kalorier jeg putte i meg. Så jeg sa bare, gi meg antall hvor mye karbohydrater jeg skal ha til hvert måltid, hvor mye kjøtt jeg skal ha til hvert måltid, og så bare, for det er mange som spør, hvor mye ligger du på? Så jeg bare, jeg vet ikke, spiser det coachen sier jeg skal spise. Så det er litt sånn motivasjon nå, for da slipper du den der, ok, jeg ligger på så mange kalorier, kanskje jeg kan bytte ut det med en sjokolade eller et eller annet sånt, sant? Altså det frister mer da, og jeg elsker sjokolade, altså det er min største svakhet. Så da har jeg liksom vært litt sånn strategisk i forhold til meg selv, at det vil jeg ikke vite. Jeg bare gjør sånn som du sier, og så kjører vi på. Har du sier det har gått veldig enkelt, du har spist mye mat. Ikke vært sliten i det hele tatt de siste ukene nå, eller? Ajo. Ja, det er godt. Jeg mener det. Altså de siste ukene så har det vært litt sånn opp og ned, men samtidig, altså jeg får så mye energi av det miljøet her, og jeg har kommet inn i et veldig sånn stort og godt fitnessmiljø i Bergen, i tillegg da til å være en del av City, sant? Mange fine mennesker. Og bare det å være rundt i og være i den boblen har liksom gjort at altså jeg sprudler og jeg koser meg og jeg får så mye energi, og så har jeg gjerne masse energi tidlig på dagen, og så kommer det til sånn 4-5 og så bare der var jeg ferdig, sant? Og da ligger jeg bare og hviler resten av dagen. Men du stiller for City? Jeg stiller for City, ja. Og så, men du bor i Bergen til vanlig? Det gjør jeg, det samme. Trener på Kaliber da, eller? Trener på Kaliber, trener på Sats, trener på Evo. Ja, alt ettersom hvor jeg er i. Altså, jeg har et treningsstudio i nærheten av jobb, et i nærheten av hjem, og så Kaliber som er litt lenger vekk fra hjem, men fortsatt i nærheten. Jeg har tatt og holdt fast på Sats fordi at de har vært så snill og la meg få lov å låne treningssalen for å posere. Så da har jeg liksom ikke gitt opp det medlemskapet. Det har vært viktig for meg å øve og øve og øve og prøve å bli best mulig på det da. Jeg vet også det med poseringstrening, så har du fått veldig god hjelp av Solveig. Solveig er en drøm å jobbe med, det må jeg bare si. Hun er så rolig, hun er så fin, og hun er, altså, jeg har lært så utrolig mye av henne. Og det vi har funnet ut nå, nå hadde vi siste poseringstrening i går, og det er liksom, fra første gang til nå, så er det jo, altså, den progresjonen er jo, den er ganske ekstrem da, så vi skal lage en sånn liten video for å vise hvordan dette forløpet her har fungert, og hun er superflink. Jeg er utrolig takknemlig for henne. Det er jeg. Føler du deg helt komfortabel nå med alt med å gå på skoene og kortvendingene og alt som er? Alt går veldig bra, det sitter. Ja, så jeg gleder meg, rett og slett. Nerver til i morgen? Altså, jeg kjente litt på det når jeg faktisk kom her i dag. Jeg har ikke kjent på det ellers. Så har jeg liksom bare, kom igjen, la det skje. Nå er jeg så klar. Så jeg håper at de bare, ja, at det går greit selv om. Ja, du ser, som jeg sa i sted, helt fantastisk ut. Det ser utrolig bra ut. Tusen hjertelig takk. Jeg har coachen min å takke for det, så veldig takknemlig. Jo, men det er likevel du som har gjort jobben. Ja, sant. Men jeg hadde jo ikke klart å komme der jeg er i deg uten de. Det hadde jeg ikke. Gonzalo er flink. Jeanette, et stort lykke til i morgen. Tusen hjertelig takk. Veldig hyggelig.